Jag ska ta upp lite om frimurar i denna videon, bara lite grann så tillräckligt för er att veta att de, många utav dem eller alla kallar sig att de är kristna, men nej, de är inte kristna. Och Jesus sa själv att man inte ska säga saker i hemlighet, utan och det gör frimurare, de håller saker i hemlighet. Men så att det, bara det visar att de inte är kristna. Sen gör de massa olika ceremonier och sånt som och håller oss människor, vanliga medborgare, lurade. Många frimurare är högt uppsatta, politiker, liksom sådana som styr landet, kändisar på olika sätt och vis, etc. De tror att de är upplysta, kan man kalla det, liksom, som inte vanliga människor är. Sanningen är att Satan gillar att lura dem, och andra, hela världen vill han lura. Men i alla fall, Satan, han är deras gud. Och enligt rykten, det är ju så hemligt, men enligt rykten så är det bara de mest högt uppsatta frimurarna som vet att de verkligen dyrkar Satan. Men de som är i de lägre rankningarna, om man kallar det så, vet inte det. Jag vet inte om det ryktet är sant. Kanske alla vet det, kanske alla inte vet det. Jag vet inte, men alla kommer veta det till slut. För alla som inte följer Jesus följer Satan. Alla som tillber någonting utan Jesus tillber Satan. Så jag vill bara säga till dig som är frimurare, du är på väg till helvetet. Men jag vill inte döma dig på något sätt. Jag vill inte kränka dig, jag vill bara säga sanningen. Jag vill även tala om till dig att jag älskar dig. Jag försöker älska alla människor. Det spelar ingen roll religion, hudfärg. Det spelar ingen roll om man är man eller kvinna. Jag älskar alla. Jag älskar även de som hatar mig. Så om du, oavsett om du är frimurare eller inte, kollar på denna videon, så vill jag tala om att jag älskar dig. Men tro inte att du kan bli upplyst och liksom bli och så som inte andra människor kan. För de enda äkta upplysta som går i ljuset är de som följer Jesus. De får guidning av den helige anden och är på väg till Guds paradis. En frimurare, han vet ju inte, han tror ju att han går och är på väg till att han blir liksom mer evolverad, om man kallar det så, som evolutionen, att han blir liksom smartare och smartare och kommer upp sig för varje rankning, han kommer upp sig och så vidare. Men det är bara ett steg närmare helvetet. För att det är så här att alla frimurare, de är på väg till helvetet. Det finns inte en enda frimurare i himlen. Satan, vill jag tala om, hatar er, eran gud. Som ni, oavsett om ni vet eller inte att ni dyrkar Satan, så gör ni det om ni följer liksom lagar som inte är Jesus lagar. Ni gör saker i smyg och så vidare. Ni finns lite överallt och så vidare. Men jag vill säga till er att Jesus älskar er. Och den enda anledningen att ni lever fortfarande är för att han vill att ni ska omvända er. Jesus älskar er så otroligt mycket, och Jesus är Gud. Satan är som en liten oskyldig blomma om man jämför med Guds vrede, i hans vrede då. Satan är ingenting, han kommer brinna i all evighet med alla som följde honom, som gick sina egna vägar. Spelar ingen roll om du är frimurare, eller om du är muslim, eller om du är buddhist, eller om du är ateist, eller oavsett vad, om du inte är en biblisk troende kristen som följer Jesus som din herre, som Gud, och gör vad han säger, så kommer du hamna i eldsjön och brinna i all evighet. Jag ville bara tala om det. Gud välsigne er alla frimurare, och oavsett vem du är.
Jag älskar er och jag ber för er att ni kommer till himlen. Ha det bra.